Om du fortfarande inte vet eller, eller ser varför de slåss så hårt för att barn ska få identifiera sig som vad de vill, varför barn ska få sagostunder med män i klänning, varför alla kan identifiera sig som vad som helst, när som helst och byta när som helst. Varför är det sån push för detta? Är det på grund av inklusivitet? Är det på grund av att alla ska få vara sig själva? Vad är det för och varför slåss man så hårt för det och varför är det det stora samtalsämnet de senaste åren? Om du fortfarande inte har förstått att de är ute efter barnen så ska jag göra det här otroligt enkelt. När man har små barn som går att påverka hur lätt som helst och man lär dem att du kan vara vad du vill. Du kan vara vem du vill. Du kan byta kön till höger och vänster, du kan vara vad som helst och ingen får ta dig ifrån dig. I Kanada nu till exempel så har en, så har de passed a bill, alltså ett lagförslag eh, som säger att man, ingen läkare, psykiatriker, förälder eller någon auktoritet bland barn kan förneka att de ska att de är ett annat kön eller att de förhindrar dem att på något sätt byta kön eller genomgå en hormonbehandling. Det här ska vi prata om längre fram i en video. Men varför slåss man så hårt för det på den här nivån? Är det bara för att folk ska känna sig inkluderade? Låt mig connect the dots väldigt, väldigt enkelt. Om du lär barn att de kan identifiera sig med vad som helst och du har vuxna omkring dem som berättar för dem att de kan vara vad de vill. De kan vara män, kvinnor, de kan vara katter, stekpannor, vad som helst och vuxna måste, måste gå med på det runt omkring dem och lära barn att allting annat är diskriminering. Hur lång tid tror du att det tar innan vuxna omkring de här barnen berättar att de kan identifiera sig som vilken ålder som helst? Så även om de är sju, men de känner sig myndiga och vuxna, då kan de ingå i relationer med vuxna eftersom de känner sig redo för det. Förstår du att allt det här är för att komma åt barnen? Vi har redan vuxna, jag har gjort det här video om detta också, vi har redan vuxna som identifierar sig som barn, som identifierar sig som bebisar. Det här är ett steg i hela den här agendan. Så har vi sen i sista steget, barn kan identifiera sig som vuxna och vuxna kan då ingå i relationer med barn. Vi har redan vuxna som har blivit. Jag gjorde en video om en man som identifierar sig som en nioårig flicka och nu har vi så korkade vuxna. Vi har så korkade föräldrar att. De bjöd in honom i sitt hem. Så att han fick bo tillsammans med deras riktiga nioåriga flicka. Det är alltså på den här nivån vi pratar. Det här pågår redan och alldeles strax. Mark my words så kommer du att få se att barn och minderåriga börjar identifiera sig som vuxna. Därför att efterblivna vuxna har talat om för dem att de kan göra det med en enda agenda bakom sig. En enda. Allt det här är samma. Det här tvånget att du ska gå med på alla bokstavskombinationer. Du ska gå med på alla färgkombinationer. Den nya uppdaterade flaggan. Du ska gå med på alla de här sakerna därför att i slutändan, vad är det allting riktar sig till? Barn. De slåss så hårt för att läsa sagor för barn. De slåss så hårt för att barn ska göra det ena och det andra och de pushar och pushar och pushar och, pushar och i slutändan så har de kommit åt barnen på exakt det sätt som var tänkt från början. Är alla vuxna eh, är det här alla vuxnas plan bara för att man tar med barnen på en sagostund? Nej, absolut inte. Därför att vi har föräldrar som menar väl. Det finns föräldrar som, de flesta föräldrar, de menar väl. De vill att deras barn ska lära sig respekt och, och eh, inkludera andra och de vill att barnen ska få med sig empati och allt det här. Men det här är helt fel sätt. Jag säger att det här är helt fel sätt och vi ser det redan. Men jag förstår inte vad det är mer vi behöver se. Vad är det mer som vi behöver bevittna innan det här går riktigt åt helvete? Vilket det redan, i min åsikt, har gjort. Koppla ihop de här händelserna. Vad är det som händer? Varför får man inte kritisera? Varför får man inte ifrågasätta den här rörelsen? Varför? Låt inte mig berätta för dig vad som är vad. Bara titta, bara titta. Lär dig att connect the dots. De är ute efter barnen. Varför är det så viktigt? Varför håller de sig inte? Varför är inte den här konversationen bland vuxna? Varför är inte det här möten bland vuxna? Varför är inte det här möten där de klär upp sig och klär ut sig till vad de vill och eh, pratar om inklusivitet med varandra? Varför är det inte medelåldersmän i klänningar som träffas bara, träffa bara varandra, spela bridge, vad de än gör. Jag skiter i vilket. Men det är barn hela tiden, barn, barn, barn. Det ska certifieras. Förskolor ska certifieras för att vara inklusi, inkluderande. De är ute efter. För, de är ute på förskolor, bibliotek, överallt är små barn. De ska lära barn att man kan vara vad som helst, när som helst. Om man verkligen brydde sig om det här, då skulle då skulle de vänta tills Barnen är vuxna och kan välja själva. Lär dig Connect the Dots. Vad är slutmålet? Varför pushar man så hårt för någonting? Varför är det i allas face? Varför barn? Nu vet du. Det är bara en tidsfråga innan de presenterar att barn kan identifiera sig som vilken ålder som helst. Därför att det finns minsann mognare barn. Jag har sagt det i åratal, många har sagt det i åratal, men nu får det fan vara nog.